Ja, vi har ju känt varandra i gott och väl 30 år, va? Jag ska visa lite det här. Ja, men jag är så ful. Var på Kungsträdgården ska du spela? I stora scenen, vi ska i en operakonsert. Ja. Klockan 12, jag tror att det är klockan 12. Jag har varit ganska mycket.